What's up hörni, välkommen tillbaka till en ny video. Hoppas allting är bra med er idag. Jag har gjort två videos, jag reagerar på de då två videoserna. Jag filmade in efter sist, jag bara, vad hände? Alltså jag tycker fortfarande det här är komiskt, att det har blivit tre stycken sådana videos. Så idag så tänkte jag reagera på den sista sån här videon. Och jag ska sluta sen snacka så himla mycket om sist, för jag känner mig så här skitjobbig, men fan bryr sig. Den här videon heter då, vad hände? Inlåst igen. Jag är så jävla rolig. Den har 183 000 visningar, 7 000 likes. Det var ju ganska schysst, ja. Kommentarer har inaktiverats. Varför jag inaktiverade kommentarerna för? Eller ja, uppenbarligen för jag var rädd vad folk skulle säga. Jag ska inte prata mera, vi hoppar rakt in i videon. Och jag ser här att jag skriver en text innan videon börjar. I denna video kommer jag dels prata om droger. Känner du att du blir triggad eller inte är så gammal, så tänk efter innan ni börja kolla. Vill även säga att droger är aldrig lösningen. Det tar dig bara djupare in i skiten. Prata med någon istället och glöm inte att vara stark. Jag tror på dig. Det var ju schysst ändå. Let's go! Jag är skittaggad. Att jag har ingen aning om vad fan jag säger nu. Den här videon är i alla fall 16 minuter lång bara. Det var ju schysst ju. Ja. Otroligt hur mycket man kan sakna en katt när man är borta. Gud vad jag saknar mina katter. Jag vet innan den här gången jag åkte in då, så hade vi precis skaffat Tay-Tay. Ja men kattunga, alltså jag var ju borta hela tiden under hans uppväxt. Så kom jag hem och han var jättestor. Alltså mina katter just nu är det som håller mig från att inte total flippa. För att när jag mår dåligt så blir det alltid skit, det går skit. Typ när jag var på psyk, jag sa, jag måste hem, jag har mina katter. Tack vare mina katter är verkligen anledningen till att jag håller ut. För att jag måste hålla ut. Fokus. Ja, där var den perioden när jag köpte så mycket fake märkessaker. Jag vet när jag var på SIS, då fick jag ha mobilen typ en timme per dag. Då gick jag alltid in och beställde massa saker. Sen jag kom hem, jag bara... Vad jag saknar nog på. När ens choker är för lös. Så man får liksom komma med lite egna idéer, va? Och jag hoppas för guds skull att det inte är något litet ljud från kameran som låter. För att jag vill inte ens vara med om när jag ska redigera den här videon och kommer inse det. För att då kommer min värld gå under. Mm. What do you think about my nails, though? Nej men ni som inte vet, jag gör naglar och det var typ det första jag gjorde när jag kom hem, det var att göra mina naglar. Så ni får gärna följa mig på Instagram där jag gör naglar. Men dock, jag tar inte emot kunder än, jag kommer ta emot kunder snart, jag måste bara bli lite mer stabil i mitt mående och inte... För att jag vågar inte boka in en kund, för då kanske jag flippar något sådant. Jag tror det är så när jag kom hem från sist att, oh my god, jag kommer må så bra. Jag tror aldrig jag mått så dåligt som jag gjorde literally dagen efter det här. Jag tror att jag typ söp precis efter jag kommit ut från sist. Och jag satt där på grund av missbruk. Så det gick inte så bra för mig här. Men jag började ju missbruka igen då när jag kom hem. Men då så hade jag en kontaktfamilj som jag bodde hos. Jag bodde hos dem hela sommaren. Och det hjälpte mig jättemycket. Mycket mer än att sitta på sist. Ni fattar inte hur länge jag alltså, bytte om. Jag bara, vad fan ska jag på mig? Men det ska inte sluta med att jag satt på min vanliga jävla svart t-shirt. Hej! Det var ju länge sedan va? Just det, jag vet inte hur det kommer sig att varje gång jag inte har spelat in en video på typ 3 månader, så den video jag väl spelar in råkar vara typ precis dagen efter jag har fyllt mina läppar. Så att ni behöver inte kommentera mina läppar, okej? För att de är svullna. Det var typ så här två saker jag gjorde direkt efter jag kom ut från SIS. Det var att köpa Nocco och Red Bull och fylla mina läppar. Det var liksom det jag prioriterade. Jag vet gången innan det här och då hade jag också fyllt liksom mina läppar och typ hela mitt ansikt. Jag fyllde dem i förrgår, vilket jag inte ens får säga för att jag har dålig förebild. Man bara, jo tack, jag är fan en dålig förebild som det är alltså, men... Lite läppar, fan. Ja, chansen för att vara en bra förebild, den chansen dog för typ 5 år sedan. Jag hatar att du säger hej, det är typ fett stelt. Jo tack, jag märker det. Det har gått 2,5 minuter in i videon, jag har inte ens sagt hej. Ursäkta? Hej. Whatever, hej. Nu har jag sagt det. Tack. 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 Hej. Sa jag precis för en sekund sedan. Hej på, hoppas allt är jättebra med... Fan. Exakt. Hej på, hoppas allt är skitbra med er. Hur länge sedan var det nu då? 1,5 år sedan. Det här är ju typ lite stelt att det här är min tredje sån här video. Alltså det här är bara jag, men jag tycker verkligen det här är komiskt. För varje video har jag sagt liksom, nu är jag tillbaka. Sen 3 månader senare. Ja men jag åkte in igen då. Johanna, kan du hålla dig hemma någon gång? Varför fan ska jag åka in varje jävla månad? Vad fan? Det var ingen bra alltså. Hej har jag sagt, vad säger man sen? Som vanligt så har jag inte planerat någonting, alltså jag satt när jag sminkade mig och bara vänta, vad fan ska jag ens snacka om? För att jag vet inte ens, jo jag vet vad jag ska snacka om typ, men alltså ändå, vad fan ska jag ta upp typ? Jag ville bara göra en video så jag är tillbaka. Och ni bryr nog inte ett jävla skit egentligen för alla glömmer bort mig. Jag undrar om jag kommer ta en hel så här story nu också om vad som hände. Jag har ju då en tendens att göra det. Nej men det var ju då så, ni som följer mig på Snapchat och Instagram vet ju lite. Och
Jag kan säga så här att jag ler och skrattar är inte för att jag tycker det är kul. Det är för att det är lättare att snacka om det om man bara är lite mer oseriös. Vilket folk ibland hatar på mig för, men whatever, jag är oseriös och snackar om sånt här för att jag pallar inte snacka om det seriöst för att det är fan för jävla tufft alltså. Jag har alltid varit sån och kommer alltid vara sån. Förutom den dokumentären, då satt jag fan och grina. Det är mycket lättare att prata om saker. Alltså jag hade aldrig suttit och bara, aj men, och så har ju mitt självskadebeteende gått ut för. Utan jag sa, och sen så bara kuttade jag mig själv och bara, ja, förlåt, det var inte kul. Som många vet, så 2018 till 2019 satt jag inne på SIS. 2 gånger, behandlingshem. Ja. Och sen kom jag hem, mitt LVU släpptes och jag ska inte säga att det gick bra. Det gick bra, men det var ju fejkat bra mående, om man säger så. Jag blev helt enkelt omhändertagen igen, jag fick LVU igen, jag har fortfarande LVU, men jag fick komma hem och ha LVU i hemmet för att hemma mår jag ändå bäst. Whatever, jag åkte in på SIS igen, okej? Okay? Fan, alltså jag skäms typ över det för att jag är så jävla dålig. Men samtidigt så, jag vet inte, jag mådde skit. Jag mår fortfarande skit och jag fattar inte när fan det ska sluta alltså. För jag vet fan inte hur länge till jag orkar alltså, vad fan händer liksom. Vad hemskt att jag säger, jag fattar inte när fan det ska sluta. Nu har jag liksom fått bekräftat att det kommer typ aldrig sluta så länge jag inte går DBT. Som jag skulle då börja för några månader sedan och sen så hoppade jag av för att jag hade en jättebra vecka. Bara, men jag började bra som helst, jag behöver inte där sen veckan efter så mår jag skiten. Jag ska ta tag i det någon gång, gå DBT. För att jag måste lära mig hantera livet. Men nej, det har inte gått så bra. Hej. Ja, hej. Och som sagt, SIS är då statens institutionsstyrelse. Det är låst anstalt för ungdomar. Där man hamnar om man inte riktigt... Om man måste bryta ett beteende som är ganska liksom allvarligt. Ni kan där, jag snackade om det här innan. De flesta vet nu vad SIS är. Att du får ta det hela fan, Sveriges ungdomar vet vad fan SIS är. Alltså. Bra. Jo tack, I know. Jag vet när jag googlade på så här SIS bilder så var det så här alltså vad säger man? Det kom upp så här rekommenderande sökfält typ. Det var så här SIS Johanna Ottosson. Men jag är glad att jag ändå fått folk att veta vad det är för att annars är den så här helt alltså ingen visste, jag visste inte om det. Det var tur som fan, jag visste hur hemskt det kunde vara. Jag. Nej men ärligt, jag tycker typ sånt där måste uppmärksammas med jävla SIS institutioner för att de är kaos och de alltså samhället bara typ jag munnar dem där, alltså, det är skit på den här ställena. Exakt det jag sa. Fan vad jag säger samma sak hela tiden. Jag så tänker typ att jag var dum i huvudet. Men då är jag ju dum i huvudet nu också. Fast det vet man redan. Nej men, vad gör jag? Vad fan ska jag snacka om? Har jag ens planerat någonting? Nej. Vad är det? Så nu vet ni vart jag har varit. Ja precis, tack! Det var bra för den här videon, hej då, nu pallar jag inte mer. Jag tror nästan att folk kunde gissa vart jag var. Folk måste ju veta att det var det här laget. Okej, nu klarar jag. By the way, den här gången hade jag faktiskt inte tänkt att göra en video om det här. För jag tänkte det är ganska jävla urtjatat nu bara. Åh, fan, jag blev inlåst igen. En gång till, oops. Ja, jo tack. Om vi föreställer oss, tänk vad roligt det hade varit om jag åkte in på SIS och det blev en till sån här video. Då hade jag fått nog alltså. Då hade det inte blivit en video, det kan jag lova er. Men det var faktiskt jävligt många som ville att jag skulle göra en sån här video. Så att jag gör det. Whatever, jag... Det känns som hela min kanal går ut på att snacka om dåligt mående. Snacka om skit man gör, snacka om vad fan man ska göra med livet. Men jag lovar, det här är typ den sista sån här videon. Det kommer komma en video till när jag svarar på frågan om sist antagligen. Men sen kommer jag lämna den här skiten. Jag pallar inte sitt och alla mina videos ska vara negativa. Kan jag liksom bara göra typ roliga videos som någon annan jävla youtuber, liksom bara en vlogg eller en challenge eller något kul och inte bara sitta och snacka om hela deprimerat liv man har. Vad bra det gick för mig. Hälften av mina videos går fan ut på att snacka om det. Fast det är så här, jag vet att folk gillar när jag pratar om det för att folk inte känner sig ensamma. Samtidigt som vissa tycker då att jag är jätteurtjatad. Man kan hålla och kan sluta eller? Vi fattar att det mår dåligt typ. Sorry. Har du sett min lillpip-hoodie förresten? Frän va? Jag köpte den på Wish för typ 2 år sedan. Fast det är som mitt liv är så jag tänkte videos som dök där liksom. Är det ens fokus? Kan jag släppa det här med om du har fokus eller inte? Det är inte fokus, kan jag ha alltså f***ing till er, okej? Hej! Jag har berättat lite på Snapchat och sånt där om varför jag åkte in. Och jag tänkte, alltså ärligt så tänkte jag egentligen aldrig någonsin berätta det här. För att jag tänkte, okej Johanna, du är en dålig förebild, du behöver inte vara ännu sämre förebild. Men jag kommer helt enkelt dra upp hela storyn om vad det var som hände. Ja, okej. Here we go. Det var då jag kom hem från SIS juli 2019. Det gick bra, men jag började må skit igen. Ni vet såna jävla ångest, man inte ens vet var den kommer ifrån. Man bara trycker i bröstet, man vet typ inte varför man ska ta väg. Man står inte ut en fucking sekund till på den här världen. Alltså jag tycker typ att det är jobbigt att kolla på när jag pratar om det här. För att jag tycker typ
att jag låter så himla dramatisk. Jag typ cringear över mig själv. Fast det är bra att jag pratar om det, men... Men samtidigt så, man måste stå ut. Fast man pallar inte. Tidigare har jag använt alkohol för att dämpa ångesten. Den här gången gick det till droger. Alltså ni får tycka jag är hur dum som helst. Jag vet att jag är hur jävla dum som helst som sumpar min chans att vara hemma, men... Ärligt, jag klarar det inte. Alltså jag klarar inte. Jag klarar inte av att vara hemma. Jag ska inte skämmas för det. Jag klarar inte av det. Jag klarar inte av att ta hand om mig själv. Jag vet att jag har fått sådana kommentarer. Alltså kan du typ så bara skärpa till dig? Du bara kostar ju för samhället. Och alltså inte en del av mig tycker att jag har varit jobbig. För att jag vet hur jag har mått. Det har inte gått att stå ut. Så jag börjar ta droger. Jävligt mycket droger. Och jag vet inte riktigt, kan man säga vad jag har för droger. Det är just jag fastnade för, alltså kan man ens snacka om sådär på YouTube? Men det är klart man måste kunna göra det. Jag började ungefär typ 5 gånger per dag, vilket gjorde att mitt hjärta typ började på stanna. Alltså det var verkligen något sjukt jag gjorde. Jag tog 5 till sig varje dag. Och ni kan ju tänka er, det gav ju typ ingen effekt längre. Alltså, nu ska jag inte tänka. Alltså ibland ligger jag i säng. Alltså jag är drogfri nu. Jag har varit det i snart 2 år. Ibland så bara tänker man tillbaka på den där känslan. Hur det kan kännas. Man tänker på hur lycklig man blev. Nu ska man inte tänka så. Så jag förstör din hjärna totalt. Jag har inte så bra koll. Men den tar ju upp dina... Nu säger vi att det heter serotonin. Jag vet inte. Och sen så tar jag allt det slut då. De skiter 3 månader efter. Och just så jag tog 5 stycken varje dag. Alltså jag vet liksom, när jag satt och gjorde fransar. För när jag tog drogerna så hade jag franskunder, nagelkunder. Jag satt liksom och tog fram, för när jag hade liksom franskunder. Jag bara, kör på för fan. Så förlåt alla kunder jag hade. Vad fan var det? 2020. Sorry. Undrar hur konstig jag var. Det är en väldigt, väldigt, väldigt farlig drog. Du fattar dina endorfiner i hjärnan. Det är som att den typ suger upp allting du har. Och när du slutar med det har du ingenting kvar. Alltså... Exakt samma sak jag säger nu. Vad sjukt. Har jag typ inga andra ordfråd i min hjärna? Eller vad fan är det som händer? Du mår så jävla skit. Från egna erfarenheter. Det här är ju typ så, jag vet inte ens om man kan snacka sånt där. Eller det är helt opassande. I alla fall så säger jag det för att ni inte ska gå i mina spår. Jag vet att många har mig som förebild att ni gör som jag gör. Gör inte som jag gör. Mitt liv har inte gått bra. Jag har något på SIS. Tvångsvård. Man vill inte vara där. Det är katastrof. Det är ingen jävla behandling. I förvaring. Gå inte i mina fotspår om man säger så. För att drogerna har totalt och jag önskar att jag aldrig någonsin har börjat med det för att jag kommer aldrig sluta tänka på hur bra man mår av det och tanken på att vilja ha det igen. Men det går inte för jag lämnar urinprov 2 gånger i veckan så good luck Johanna. Whatever, så jag tog det, jag mådde bra och jag skäms som fan över det här också. Men ni vet att jag tog emot kunder mycket sånt där sista tiden innan och jag var så påverkad varje gång. Alltså jag älskar det. Jag säger det här innan och sen en sekund senare så säger jag samma sak i videon. Och det är sjukt ändå, man måste göra så för att fan palla med det. För det gick inte. Jag kunde inte ens gå fan upp på sängen utan att ta någonting. Jag kan även säga så här att jag är inte den som blir oh my god av droger. Jag känner knappt av det egentligen. Alltså det var som standard för mig. Jag känner mig normal. Jag känner mig bara gladare. Ingenting sånt. Jag kan inte säga att jag droger in på Maria Ungdom och var helt jävla bäng där inne. Märker de någonting med det? Det var fan lite kul för jag var på Maria Ungdom. Alltså jag är sjuk. Alltså jättedumt av mig som tog med. Men jag vet, jag satt bara på mitt rum på Maria Ungdom så här. Och sen så bara, nej men nu tar jag något. Och plötsligt så gick jag liksom ut på avdelningen och bara, hej! That's weird. Så att ni behöver inte kommentera typ, vad fan kan din mamma inte märka för att det var omöjligt att märka. Okej. Men whatever, en dag jag vaknade och jag pallar inte mer. Alltså jag visste att jag kan inte hålla på att ta. Det funkar inte så, man behöver bara mer och mer. Så jag berättade för min mamma att jag inte orkar mer. Hon skjutsade in mig till Maria Ungdom. Jag var hem så jag satt där inne i väggen typ en vecka och jag höll på att dö. Tills jag krossade glas där inne. Så fick jag hem. Kul, kortet blev fullt. Ja, ah, whatever, jag åkte in på Maria. Var där en vecka typ. Sen så tjatade jag allting, jag ville bara komma hem. Kom hem. Var hemma någon timme. Innan jag flippade totalt. Jag pallar inte leva längre. Det här jag var ju under min avtändning. Och man mår skit. Mår man inte skit innan, mår man skit efter. Det var inte kul, alltså sån där ångest. Wow. Whatever, jag stod inte ut. Jag var uppstämd på att jag skulle dö. Mamma skjutsade mig till BUP-akuten. Flippa lite där va? Åh, vad jag hatar BUP-akuten. Vilka jävla kärringar som jobbar där och idioter. Jag har sånt hat mot BUP-akuten. Jag trodde typ att det skulle bli värre när jag gick över till vuxenpsyk. Men vuxenpsyk är så sjukt mycket bättre än BUP. Vad modigt ändå att jag vågade berätta för mamma. Det var ju...
bra. Jag får typ ångest när jag tänker på det. Tänk mamma, hon har liksom gått där i liksom ett halvår och trott att men allt är så bra, hon var så bra. Och sen bara, aha, okej, okay, det var därför. Var där någon natt, kommer inte ens ihåg. Åkte vidare hem till SOS. Eller jag trodde jag skulle hem, men mamma visste, tror jag, ja. Vi skulle bara förbi ett möte med SOS. Och när jag tänker på det, gud, jag typ glömde bort det där mötet. Alltså vilken panik jag fick. Och de sa, vi tänker då att det blir SIS igen och LVU då. Jag bara, I fucked up. Eftersom att förra gången jag hade LVU så var jag borta ett år. Jag tänkte liksom såhär, då var det dags igen då. Men som tur var så fick jag ändå komma hem efter liksom 3 månader. För att de såg att SIS fungerade inte, jag mådde så sjukt dåligt där. Och vi körde förbi Donken på vägen dit och mamma bara, ta vad du vill. Ta exakt allt du vill. Jag bara, okej, okay, jag ska söka till SIS alltså. Det var då jag märkte, jag bara, alltså hon vill bara att jag ska liksom få njuta av Donken en sista gång. Bara vi åkte till SOS. Och de säger att jag ska till SIS. Och det var då jag tänkte, okej, okay, mitt liv är över. Den här gången får jag inte en ny chans. Den här gången är det slut. Jag pallar inte mer. Och där vi åkte hem, SOS hängde mig hem. Jag fick packa min väska. De sa att polisen skulle komma och hämta mig typ någon timme. Nej, nu kunde inte polisen köra förrän typ dagen efter. Så jag fick åka liksom sova på Maria Ungdomar i de här tillnyckringsenheterna. Som är en sån här hårdmatras. Skit var det. Whatever, sen hämtade kriminalvården mig nästa dag. Skjutsade ner mig till Örkelljunga. Där mitt sist var. Kan jag få rysningar? Alltså grejen är att jag svänger minnen från det här. För att jag var så jävla... Alltså... Om jag har grov ångest så får jag typ minnesluckor. För att jag kommer inte ihåg, för att jag är så inne i ångesten typ. Jag kommer ner dit. Visiteras, bla bla. Kommer in på en avdelning, akutavdelning. Är där i 2 veckor med ständig tillsyn, sitter alltså en person som stirrar på en när du sover. Hela natten när du sover sitter en person och bara stirrar på dig. När du går på toan och duschar, allting personen med och kollar på dig. Skit, alltså jag var skit. Och så var de första veckorna där. Katastrof, nu tänkte jag tillbaka. Jag satt och bara kollade in i vägen, stod inte ut en sekund till. Alltså, varför känns det som att, jag vet inte, det känns som att jag skryter. Det är typ svårt att prata om hur man mår utan att det låter som att kolla på mig. Alltså, den där ständiga tillsynen i vad var det, typ så 3-4 veckor. Fattar ni att inte få en sekunds egen tid? Inte på liksom 3 veckor. Oh. Fattar ni hur glad jag blev när min ständiga tillsyn släpptes? Alltså jag känner, vad jag njöt att få vara själv. That was nice. Åh, det var så jobbigt. Oh my god, jag tror inte jag skulle, alltså ärligt, för fan aldrig jag skulle klara mig hit. Alltså det är lite skit ändå, det gjorde jag fan. Och då var jag på en avdelning i 2 veckor akut. Sen flyttade jag till en utredningsavdelning på samma ställe. Var där i 2,5 månader, något sånt. Gjorde utredning. Man gjorde utredning helt enkelt för att se vad man behöver. Och diagnoser och sånt där. Då de faktiskt tog bort min autismdiagnos. Så jag har inte autism längre. Det var tydligen en fel diagnostisering. Det där, det får jag jättemycket frågor om. Men tog de inte bort den på SIS? Och de gjorde tydligen aldrig det. SIS, jag vet inte. Alltså jag har försökt såhär, bara, hur kan jag läsa mina journaler från typ SIS? Men jag har inte en jävla stans man kan läsa dem. Jag vill så gärna läsa dem. Ja, då vet ni i alla fall. Jag har autism. Som BUP gjorde, vilket var skit. Alltså egentligen, det var skitdåligt att BUP. Jag gjorde det när jag gick i 7:an. Jag var skit, jag sa inte ett ord. De trodde att jag inte kunde typ prata och sådär. De satte autism på mig. Visst, många saker stämmer in, men... Det betyder inte att jag kanske har den diagnosen. Alltså nu, det finns ju olika spektrum på autism. Varför kan jag typ inte säga autism utan det känns som jag har autism? Jag känner mig jättemycket autismdiagnosen. För mig är det ingen tvivel om saken. Men det är just det här, jag har skitsvårt att vara social. Men jag har ju typ inga problem med hur man ska vara. Jag förstår sarkasm och sånt där. Säger något fel nu? Ja. Så de tog bort den och satte social fobi istället. Jag har varit på 2 SIS innan. Jag vet inte om det här var på ett sätt det sämsta SISet. Samtidigt som det var det bästa. För att det fanns viss personal där som var grymma. Jag hade ärligt aldrig klarat mig så här långt om de inte fanns där. Tack till dem. Jag vet inte varför jag säger så. För att det där var det sämsta sitsen jag varit på. Och visst, det fanns en ängel till personal. Vilket då också fick mig att stå ut. Utan, alltså jag hade ju... fucking bitch. Det här, alltså det är det sämsta. Det här sitsen var helt sjukt hur de behandlade mig. Det var verkligen helt iskall, personalen brydde sig inte alls. Och när jag fick veta att jag skulle hem om typ 2 veckor eller någonting, så försökte, alltså någon bra personal var ju såhär, men vi så måste ju förbereda, snart kommer hon ut i den fria världen och kommer ha riktiga bestick typ. Så det var såhär, men kan hon inte få börja äta med riktiga bestick då? Det är inte våra problem när hon är ute, sa de. Jobba inte där om du inte bryr dig. Ja, det var ju min historia då. Skitkul. Nej, men sen efter 2,5 månader så bestämde jag så att jag får flytta hem för att jag mår bäst hemma. Alltså jag kan inte ens förklara det. Skit, man mår precis alltså. Den sista månaden så blev det bättre, jag började må bättre för att jag visste att jag snart får flytta hem. Sen flyttade jag hem och det blev kaos. Nej, det funkar inte, jag kommer gå, jag klarar det här fan. Faktiskt, den sossen jag hade här, för att gången innan jag hade LVU så var, alltså,
Alltså jag ryser. Oh my god. Men den här, vad heter det? Jag vet inte, hon som hade min LVU, whatever. Hon var jättebra. Hade jag inte haft henne så hade jag då fan mig aldrig kommit hem. För att hon förstod att jag mår inte bra där. Medan alla andra så sa, men du måste ju vara där. Och så sket de i mig och hälsa. Alltså de måste ju hälsa på dig en gång i månaden eller vad det var. Men de hälsade aldrig på mig. För att en gång dock så åkte han och hälsade på mig. Så hade han liksom tagit tåget i typ 6 timmar. Jag bara, ni är så här? Jag bara, nej. Jag tänkte inte träffa honom. Vilken bitch va? Men hon jag hade här. What the fuck bro? Fuck. På det här sistet, de går med inte trosor och kläder, whatever. Och då ringde hon henne till sistet och bara, men alltså ni måste ju för... Ja, nej men ge henne trosor. Då också kom då personalen bara, här är du då trosor. Och så var det typ så här väldigt, väldigt för stora så jag kunde inte ens ha dem. Och så åt jag typ ingenting, inte alls mycket. Och hon liksom var så här, bara, men de får gå och köpa donken till mig så att jag kan äta något. Alltså hon var jättebra. Sen när jag fortfarande var lite arg då så bara, sett mig inte precis. Jag vet inte riktigt vad mer jag har att berätta om just sådär. Jag vet inte jävligt mycket frågor jag får om Cis. Bara, hur är det där? Hur ser du? Blablabla. Så jag tänker jag gör en separat video just om Cis. Där ni får ställa frågor så kommer jag svara på alla frågor om Cis. Vad varmt det är alltså. Alltså jag har inget minne av att jag har gjort en sån video. Har jag gjort det? Nej, det har jag nog inte. För att jag tror det här var den enda videon jag la upp. Sen så flippade jag och så var jag borta i liksom ett halvår, ett år igen. Så jag tror aldrig jag gjorde den. Jo, senare. Jag kommer nej. Nej, det gjorde jag inte. Det var en Q&A, ja. Skitsamma. Så nu är jag i alla fall hemma. Jag kom hem i torsdags. Idag är det... Det är tisdag. Åh, kul. Jag ska åka och lämna urinprov. 2 timmar. Kul. Alltså på SIS är det inte direkt en behandling. Så det är, alltså, jag får jättemånga som bara, ja, jag vill åka in på SIS. Men ni vill inte åka in på SIS. Det är ni fast i det här jävla systemet? Det är så jävla svårt att komma ut. Jag hade en jävla bra sos den här gången. Förra gången hade jag inga kommentarer. Men så nu är jag hemma. Jag har LVU i hemmet. De skulle släppa mitt LVU igår, men ja, jag mådde inte så bra som jag trodde att jag skulle göra när jag kom. Men det vänder, hoppas jag. Snart mår jag nog mycket bättre, hoppas jag. Så nu kommer jag LVU en månad till i alla fall framåt, så får se hur det blir, hur det går. Men så jag har liksom behandling hemifrån genom att jag lämnar urinprov 2 gånger i veckan och så mellanvården från BUP. Är det något sånt där kommer hem till mig någon gång i veckan? Det där var faktiskt jättebra för att de släppte hem mig från SIS. Men de hade ju fortfarande extrem koll på mig. Möten hela tiden. Maria Ungdom 2 gånger i veckan. 2 gånger i veckan. Så att det var väldigt bra där. För de kunde inte bara släppa hem mig och låta mig vara. För att, men att de faktiskt då gav mig behandling i hemmet. Gick inte så jävla bra sen dock. Men ja. Jag kommer vilja fokusera på YouTube. Bara att jag skulle faktiskt filmat en video i fredags. Så här, ja, första dagen hemma bla bla. Men det gick åt helvete för jag fick fan utbrott alltså. BTV Matchej. Som bodde hos mig för 3 månader sedan. Han har flyttat ut, han har flyttat hem igen. För att det är inte så att han kan bo typ här. Nej, det är han och mamma. Bara, ja men tjena, Johanna sitter på SIS. Angående Matchej. Jag träffade honom förresten för några veckor sedan. Skitkul. Han bodde hos mig innan jag åkte in. Och jag vet att jag fick mycket frågor. Så jag bara, men märker inte Matchej någonting? Och jo, han märkte till slut. Och han gjorde, alltså han tog alla droger. Han var fantastisk. Varför han nog inte sa någonting var säkert för att jag tror att jag hotade att ta livet av mig. Men sen så, alltså han gick till mamma och var, ja, skitsamma. Så han var verkligen en ängel och verkligen försökte. Han var, åh vad arg jag kunde bli på honom. Jag, men det han gjorde för mig, alltså i efterhand nu så är ju, ja. Det jag vill säga är att gå inte mina fotspår. Ta aldrig till droger för i helvete. Vi stärker tillsammans, okej? Okay? Jag vill även säga tack som in i galet här. Mycket till alla er som har skrivit till mig på Instagram. Varje dag stöttat mig, allting ni är grymma, alltså ni är verkligen grymma. Jag förtjänar inte det, för att jag är en usel person. Och jag vill alltså, kan jag inte hjälpa mig själv så vill jag hjälpa andra. Tänk positivt, det är typ värsta meningen men även den bästa. För tänk positivt, är det skit, tänk på positivt. Om det inte finns något positivt, se till att fixa något positivt. Se till att liksom, ja men imorgon så ska jag gå och köpa mig en fin jävla glass på stan alltså. Bara någonting som gör dig glad. För det är just nu, jag har typ allt men jag är inte glad. Jag fattar inte varför jag inte är glad. Jag vet inte vad mer jag ska säga, det känns som att jag vill säga en massa saker men jag kommer inte ens på vad jag ska säga. Vad jag suger. Det jag sa där ändå, det här att hitta några små saker i vardagen. Det är så sant. Och det som också har hjälpt för mig är ju rutiner. Jag har samma rutiner även på helgen. Alltså jag vaknar, jag fixar mig, jag går till kontoret. Varje dag i veckan. Även för några veckor sedan jag mår skit och inte, alltså, fixar inte filma videos och sådär. Så promenerar jag ända till kontoret. Jag tog med mig mina Heidi-enheter.
och satt och spelade Heidi i alla fall alltså, 1-2 timmar sen så gick jag hem. Bara för att ha en rutin. För att det är det som håller mig typ levande. Och sen då att hitta de här små sakerna i livet. Typ just nu är det iskaffe för att jag köpte samma karamellsås och smak och kaffe som Espresso House har. Så att nu kan jag göra liksom exakt Espresso House kaffe och de är jättegoda. Så då är det så här, på kvällen är jag så här, okej, men min van ska jag vakna och ta en kaffe. Och sen efter jag varit på kontoret, okej, men nu ska jag hem och ta en kaffe. För annars känns det så här, okej, nu ska jag hem, what the fuck is the point? Såna här små saker eller så här, Red Bull. Typ just nu är jag så här, jag ska till kontoret efter det här. Och då är jag så här, jag ska till kontoret och ta en Red Bull. Så de där små saker är ganska viktiga. Jag tänkte säga en till sak, att ta en cigg är också en ganska så stor belöningsgrej för mig, va? Men har jag suttit och hållit den här hela tiden? Okej, jag kommer typ flytta snart för att jag inte har någonting att säga. För att jag vill säga massa saker, men min hjärna funkar inte så bra. Kul. I alla fall, har ni tittat ända hit? Tack så jättemycket. Jag känner att skulle jag kolla på mig själv så skulle jag sitta och typ bli skitirriterad på den här jävla jobbiga människan. Alltså. Jag hoppas inte folk känner så. Vad har jag kommit fram till den här jävla bilen egentligen? Jag får typ damp. Whatever, ni får det så jättebra. Och jag älskar er så galet mycket. Och ni är så jädra mycket starkare än vad ni tror. Jag trodde aldrig jag skulle leva tills nu. Men det gör jag, tyvärr. Ni får det så jättebra. Vi ses förhoppningsvis i en till video innan jag åker in nästa gång. Nej, jag ska, den här gången ska jag vara hemma. Jag ska kämpa, jag ska fucking kämpa den här gången. Ni får det så jätte. Ni får det så bra, så syns vi nästa video, okej? Love you so much. Det var den där. Jag tror att jag kommer bipa ut drogerna. För att jag känns typ, jag vet inte, jag vill bara inte ha med det. Vilka jag gör. Vad dum jag är. Ni kan bara kolla på den här videon. Något jag är stolt över är alla de här 3 gångerna när jag åkte in för att jag missbrukar bla bla bla. De har inte hjälpt någonting att bli drogfri. Varje gång jag kommit ut så har jag börjat med droger igen. Men senaste gången jag tog droger, och det var ändå i typ ett halvår konstant varje dag, den gången så blev jag ren helt själv, utan att någon ens bad mig. För att det var mitt beslut. Och att bli ren från droger är bästa beslutet jag tagit i mitt liv. Och snart är jag 2 år drogfri, så att jag är jättestolt. Så, nu släpper vi SIS. Det är urtjatat nu, alla fattar att jag varit där. Så, hej. Hej, jag heter Fridolin. Det är fortfarande kul på folk, men vad fan ska vi kalla dig? Kalla mig Johannes. Fast jag blev typ så glad, jag gick in på någon så här. Åh, jag blev så, alltså jag började typ gråta igår. För jag gick in på någon TikTok, någon tjej som hade lagt upp så här. Min räddare, alltså något så här, ja, något. Och mig då. Och så läste jag kommentarerna och folk bara, älskar dig Johanna och bla bla. Alltså jag älskar dig så mycket. För att just då så tänkte jag, alltså alla är verkligen tröttna på mig. Ingen gillar mig längre. Och så läste jag dem, jag var så här, ni är så söta, jag älskar er. Till er som sitter på SIS nu, för att jag har fått så här DMs på, jag sitter på SIS nu, tack så jättemycket för att du pratar om det, bla bla bla. Håll ut, det kommer bli bra. Ska jag också, jag får inte bli bra än. I alla fall, det var allting för den här videon. Tack för när, vet du, jag vill typ säga förlåt, för att jag undrar, jag brukar inte kolla på så här när folk reagerar, för att jag vet, alltså jag kollar inte på YouTube. Jag vet inte om man gör så här. Det känns som att jag pausar och du pratar så himla mycket emellan. Men som jag sa i videon, jag är ingen bra YouTuber. Jag vet inte hur man gör det här. Jag bara kör på någonting. Det var allting för den här videon. Tack för att ni har kollat. Ni är bäst. Ta hand om er. Vi syns i nästa video. Okej, puss och kram. Bye bye. I love you very much.